Har ni någon glasskåla? Orrefors. Orreforsskåla har vi inga. Vad var det? De hade inga. Det finns inga, säger hon. När jag offrar det här för att komma hit köpande, så har de mig. When you try your best but you don't succeed. Nej, men vad sa hon inte? Det kanske inte finns det, va? Men vart är lissen? Ja, men tänk vad pengar du spar. Jag får ingenting med när jag ska begravas. Nu ska jag fråga chefen vad han har gjort av kristallskolan. Vad har du för funderingar nu? Är det någonting du saknar? Ja, jag vet inte om jag kommer hit. Vad säger du? Ja, kristallskolan. Okej. Okay. Jag har inte kunnat sova den sista natten för att tänka på den kristallskolan. Ja. Men vilka är det? Men jag hörde talas om det. Men är inte de som är slut då? Men om den är slut får du hitta en annan. Nu när glasbruket har de ju lagt ner. Håll käften, jag pratar inte med dig. De har ju lagt ner det. Varför är du så arg på henne? Ja, det kan man undra. Här sidan. Ska du få en present till mig. Varsågod. Tack. Kära syster, varsågod. Nej, men gud, vad fint då. Oj. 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 Visst är jag världens bästa stora syster, va? Eller hur? Va? Är det? Husen är precis jag vill ha. Hörru, hur var du nu? Är jag världens bästa stora syster? Ja, de andra, de är i skrätt, de. Jag är så glad så det vet ni inte. Nu har inte jag åkt dit för jävligt heller. Ja, tack så mycket. Men jag är chockad.